6271, är det taxibolag A, tar 45 hektar Y är lika med 45 kronor i fast avgift och sen därefter 85 kronor per mil. Taxibolag B tar 100 kronor per mil. Extra. Den är deras. Okej. Lös ekvationen istället. 45 plus 85x är lika med 100x. Grafiskt och tolka resultatet. Ja, ska vi kolla. Jag har gjort här nu då redan. Grafen. Som ni ser här. Om jag ska göra den här. Lite större här. Så ni ser. Så ni ser att de är lika när det är 3, när x är 3. Så i A, x är lika med 3. Och vi skulle tolka den. Hur man tolkar den då? Skulle göra den till igen som vi har haft innan. Ska bara göra som innan då. Så. Som ni ser här. Där. Som ni ser här. Då har vi. Vad är den röda? Det är billigare att åka om man åker mindre än 3 mil. Med B då. Den röda. Där. Men om man åker mer än 3 mil så det blir billigare att åka med taxibolaget A. Det var det betyder. Så vi B, frågan, lös olikheten 45 plus 85x är mindre än 100x. Om vi tittar på graf igen. Den här är mindre, alltså den gröna är mindre än den röda. Som vi ser här. Det ska vara x är större än 3. Varför det? Det lönar sig att åka med taxibolaget A. Bara när det är du åker mer än 3 mil. Inte det då. Det är bättre att ta taxibolaget B.